ses såklart. Apropå semestervanor så ska vi prata om det här med alkohol. För det är nämligen så att 6 av 10 visar sig dricker mer under sommaren. Vi ska prata om det alldeles strax med Vivica Gyberg. Men först så ska vi bara visa att vi gick ut på stan och tog reda på hur folk där ute liksom har druckit under sommaren. Egentligen ingen större påtaglig skillnad faktiskt. Inte direkt. Yes, I'd probably every week, you know, you'd have more rosé and sit outside and yeah, a lot more. Ja, det är ju mer liksom relaxed och det blir lite kontinentalt så här, så att det är båt åkande och det blir mycket kompisar och ja, så det blir så. Människor då som kanske dricker mer än semester, tror att det finns några risker för det? Ja, det tror jag säkert. Du har ju tid, du behöver inte vara nykter efter du ska till jobbet. Det är klart att det ökar. Not really. If you're going to tone it down again when it comes to winter time, I think, you know, I don't think there's any. I'm Irish, so I don't think there's much harm in having a few drinks. Det är lätt att tycka att ett glas rosévin, det är väl ingenting liksom. Det är bara lite festligt, man sätter sig ner på Strandvägen och så klunkar man på och sen så jag tror att det är fara. Hon tror att det är fara. Välkommen hit, Vivica. Tack så mycket. Har du en bra sommar? Ja, jättefin. Det har varit härligt att vara på roadtrip i Kalifornien. Ja, oh, vad härligt. Det har jag med. Det kan vi prata om det efteråt. Ja. Det ska vi inte prata om nu. För nu ska vi prata om det här med alkoholen och sommaren. Ja. 6 av 10 dricker mer. Vad tycker du att det säger? Jag tror att det är liksom kanske ett uttryck för vår kultur. Att vi alkohol ofta förknippat med festligheter och ledighet. Att det är härligt, att det är liksom en källa till glädje för många. Och fest, och det är ju mycket mer festligheter under sommaren med bröllop och man grillar mer och ut. Att det kanske kommer naturligt att man tar sig ett glas extra. Och sen så är ju många lediga så man kanske tar ett extra glas ytterligare för att man kan sova på morgonen. Så jag tror det är vår kultur som gör att man dricker mer helt enkelt. Men finns det någon fara mer också, tror du? Den stora faran är ju om man fortsätter att dricka en större mängd även liksom under hösten, att det blir en vana som håller i sig. Att har man druckit lite mer under någon vecka under sommaren så är det ingen hälsorisk egentligen med det. Men om det här består så att man dricker i flera månader, kanske flera år, att man har en ökad konsumtion, så finns det en risk för hälsan. Just det. Och vad finns det då när vi är inne på risk? Vad finns det för riskbeteende eller vad man ska hålla utkik efter? Ja, alltså att många tänker nog alltså på det vi traditionellt betraktar som alkoholism. Någon som har väldigt svårt att kontrollera alkoholen, man kanske beter sig konstigt, man dricker väldigt stora mängder. Men jag tror att det är färre som tänker på att även en måttlig alkoholkonsumtion kan leda till skador för hälsan. Och då tänker jag kanske på sömnsvårigheter, man kan få ångest, man kan bli trött, få problem med magen. Man kan få högt blodtryck, att det är något som är ganska vanligt på vårdcentralen. Att man som patient kommer och söker för en orsak och tänker inte på att det här skulle kunna vara alkohol. Så att även fast man inte har ett alkoholberoende så kan det finnas då risker för hälsan med att dricka lite mycket då. Men hur ska man skilja det liksom beroende lite personlighet eller hur ska man se det? Men just det, att om man är på väg in i liksom ett beroende till exempel. Ja, alltså, då finns det lite varningssignaler. Det finns flera stycken. Vi redan nu tipsar om att det finns jättebra test på alkoholprofilen.se om man vill testa sig mer, för det är ganska många saker. Men generellt kan man säga att till exempel har du gått på en fest och tänkt att jag ska dricka ett glas vin och så blev det en hel flaska, att man inte kan kontrollera sitt drickande. Att man kanske gör bort sig, att man gör saker som man tycker är pinsamt, att man kanske gör saker som är skala för sig själv eller andra, att du får minnesluckor, att man behöver ta en återställare. Alla det är ju tecken på att man nog ska söka professionell hjälp. Det jag också tänker på lite grann är ju när man hör folk prata kring det här med alkohol. Vissa tycker att det är helt okej att ta ett glas efter jobbet och vissa tycker absolut inte det. Har det också med erfarenhet att göra? Alltså vi kommer från olika familjer och det gör ju kanske att man har sett alkoholen, vad det kan göra, att man blir mer vaksam. Absolut, och det tror jag vi ser när vi sitter här och pratar om alkohol och också när man pratar alkohol inom vården eller med vem som helst, att våra egna alkoholvanor och den bakgrund vi har kommer liksom färga min syn på alkoholen. Och det här kan ju göra det ganska komplicerat att prata om det också, att man säger ofta nej men jag dricker som alla andra, men man kanske då omgiver sig med personer som kanske är nykterister eller så kanske man dricker väldigt mycket, att vad som är normalt är liksom en flytande gräns beroende på vem man pratar med. Just det, men om jag då har en kompis som jag tycker dricker lite mycket alkohol, vad är mycket alkohol? Alltså hur ska man tänka?
idé? Ja, de rekommendationerna som vi har om man pratar i glas vin har ju varit då för en kvinna ungefär ett halvt till ett glas vin och för man en till två glas vin. Och då är det inga sådana stora liksom vinkupor. Utan är det i veckan då? Det är små. Nej, det är per dag. Då. Ja. Men det här har faktiskt varit lite frågasatt senaste åren att det kanske är lite lägre till och med. Att det kanske är ett halvt glas vin för kvinna, ett glas vin för man. Så att det är inga stora mängder dagligen om man ska prata om vad som är oskadligt för hälsan. Mm. Men om man tittar liksom på vi då, som man i alla fall kan säga vi i Sverige, men i södra Europa så är det lite, kanske lite annorlunda, det kan vi komma in på också. Men är det okej att vi dricker mer just här på sommaren? Vi verkar säga att vi tar igen för att vi inte dricker så mycket annars. Typ. Ja, när man ser under en kortare period så är det ingen fara. Liksom, det är ingen fara heller om man går på en fest och man råkar bli lite full och sen inte dricker någonting. Men det är just det här när det blir en vana att man successivt ökar sin konsumtion och den blir bestående. När man inte ger kroppen en chans att återhämta sig. Och det här kan också liksom vara individuella skillnader. Så att det kan vara väldigt svårt att säga exakt vad som är lagom för en person. För när man säger då en rekommendation så är det liksom baserat på stort statistiskt underlag och inte på dig som individ. Nej, just det. Mm. Men nu när man då kommer tillbaka till arbetet och man ska komma igång igen, finns det några sådana rekommendationer om man ska göra? Jag har en kompis till exempel som har partajat kanske en del i sommar. Hon har valt att göra detox då för att komma bort det liksom, och inte man, för det är så lätt att man går ner och tar ett glas vin, precis lite grann som man gör med socker, att man kommer bort det från suget. Vad finns det mer man kan göra? Men det är ju liksom den klassiska vita månaden egentligen som det är en kompis gör. Det är väl ett bra trix, för att det handlar om att minska konsumtionen och kanske glesa ut den också. Mm. Och då kan man ju till exempel byta mot alkoholfria alternativ. Eller att man, om man dricker mycket öl kan man ta en liksom svagare klass på ölen. Viktigt att tänka på att man inte släcker törsten med alkohol, utan är du liksom törstig innan festen, men se till att dricka några extra glas vatten då. Ta liksom inte tre fördrinkar för att du är törstig. Ja, tycker man att det är jättesvårt så kan man ju ta bort alkohol från hemmet då, helt enkelt, så att det inte är så där lätt. En klassisk fälla är ju den här bag-in-boxen, att man har den ståendes hemma och så går man och tar lite grann och man ser man inte hur mycket man har. Vissa säger sig att ta bilen, men den är ju väldigt lätt att ställa också. Ja, visst. Jag tror att man får hitta en lösning för sig själv där, men just att man liksom kanske tänker igenom lite som vi är inne på, att det kan vara både lätt och svårt så här. Och så att det som man kommer liksom in i vanor, det är lättare att minska, men kanske är det mycket sådana här teambuilding aktiviteter och after work, så där det förväntas att man dricker. Men då tycker jag man kan vara öppen med att säga oj, det blev lite mycket i sommar, nu ska jag inte dricka någonting. Då brukar andra acceptera det också. Jättebra, du kommer ju stanna kvar och chatta med våra tittare på vardags.